Marcus Ragnarsson, tränare Almtuna, och Tobias Hage, numera Björklöven-spelare här efter Almtunas 2-1-seger i dagens möte. Ja, Marcus, om du vill börja, vad tycker du om Almtunas insats? Ja, men jag tycker att den är en av våra bättre den här säsongen faktiskt. Och just att jag tycker det är att vi gör 60 bra minuter idag. Första kanske är våran sämsta period, sen tycker jag att vi växlar upp, andra är riktigt bra. Vi har haft problem i andra perioderna så här långt den här säsongen, men jag tycker att det här är den bästa andra period vi gör. Vi spelar lite grann på det sätt vi vill spela andra perioder, att i spelvändningar få en back, en lång rak passning och sen komma ner i anfallszon på dem och skölja över dem igen och få långa anfall. Det tycker jag vi fick ganska många gånger under den andra perioden. Och sen i tredje tycker jag ändå att vi spelar på ett bra sätt. Vi bjuder inte på så mycket lägen för Björklöven, utan de lägen de får, det skapar de själva. Och just det här spelet med puck, där vi har satt oss lite grann i trubbel förut, det var mycket bra idag. Att vi spelar mycket efter sarg när det inte finns läge att hitta in i mitten till en medspelare. Och sen är det ändå skönt också att vi får ut det till sist med ett 2-1 mål som Lohmann lyckas pricka rätt. Då. Tycker jag ändå att vi har mycket skott sett under. Kommer till mycket bra lägen, så det var skönt att vi fick hålla på dem till slut. Ja, och Tobias, delar du bilden av matchen som Marcus berättar om här? Vad tycker du om er insats? Gör ni det ni ska där ute? Ja, men jag tycker första perioden, som Marcus säger, att då kanske vi kommer ut lite bättre än vad Almtuna gör. Och, vi har väl något powerplay där också som gör att kanske vi kommer in i matchen lite mer och får lite mer tryck där. Almtuna gör det bra sen. De får långa anfall på oss och vi hittar väl inte något riktigt sätt att få stopp i deras anfallsspel. De gör många långa rullningar och får långa spel där, och när vi väl får pucken så är vi lite trötta och orkar inte riktigt anfalla, känns det som. Så det är väl något vi skulle kunna göra bättre. Ja, hur var det att vara tillbaka här i Gränbyhallen och möta ditt gamla lag? Det var speciellt såklart. Jag har varit här sedan J18. Så det var lite nervöst helt klart innan, men det var roligt. När du möter gamla lagkamrater och lag du har spelat i, taggar du till lite extra då, eller hur går tankarna? Nej, det är när det väl är match då spelar ingen roll vilka man möter sådär. Och vad tycker du om årets upplaga av Almtuna och laget du mötte idag? Jag tycker att det är första matchen, jag har inte sett dem innan heller här, så att jag tycker det känns som de har en klar spel, det är vad de vill göra hela tiden och kanske inte har fått utdelning för det än. Men spännande lag helt klart. En liten kommentar om Wilhelm Westlund skulle man vilja ha också såklart. Ja, men jag tycker att han kommer in och spelar som ändå jag tycker att vi kan förvänta oss av han. Spelar ganska enkelt med pucken och gör väl inga riktiga misstag heller vad jag kan se så här. Och jag tycker han kommer undan med ett godkänt betyg. Och första matchen var han också, så kanske lite spänd och sådär. Men helt klart en tillgång för oss. Ja, tack så mycket. Varsågod. Varsågod.